Hej, hej, hej! Akademibokhandeln i Shue. Ja. Kom in! Välkomna! Trevligt <laughs> att få komma hit. Så, jag kan ta din jacka. Ja, vi kommer inte få ställa en massa frågor. Går det bra om jag sätter igång med en gång? Ja. Var jobbar du någonstans? Egentligen har jag hela mitt arbete ute på landet. Jag har ett nödarbetsrum här. Ett, ett litet trist arbetsrum ja. utan utsikt. Men det är bara om det är absoluta nödfall, någon kolumn eller något sånt där. Alltså Det riktiga skrivandet sker i en helt annan miljö. Vilken bok har gjort störst intryck på dig? Det? det är ingen tvekan om vilken bok. Varsågod och sitt. Det är ingen tvekan om att det är på barnen. Vilken musik lyssnar du helst på en lördagkväll? Lördagkväll tror jag inte att jag lyssnar på musik. Om jag lyssnar på musik så är det sån där, som, musik som aldrig är med i frågesporter, alltså klassisk musik. Vad läser du just nu? Jag läser svensk ekonomisk historia. Eh, och Så är, har mitt liv varit de senaste 20 åren. att eh, Jag läser sånt som inte är så kul. Eh, Men nytt, med, nyttigt, sånt som jag behöver för mitt skrivande. Och just nu håller jag på med eh, och förklara hur det jämlika samhället Sverige uppstod och hur det sedan avvecklades, det vi håller på med nu. Och då får man läsa tråkiga böcker för att kunna skriva något roligt om det. Vad är det fulaste ordet du vet i svenska språket? Det fulaste ordet på svenska språket? Om jag hade en idé om det, vilket jag kanske har, så skulle jag inte kunna säga det. När tänker du bäst? På morgonen eller kvällen? Jag är en eh, nattmänniska. Det har att göra med den tid när man har små barn. Då kan ju arbetet inte börja förrän liksom <går> allt stim i huset har lagt sig. Och det är vid åtta tiden på kvällen. Och då skriver man från åtta, nio på kvällen. Och sen, sen eh, så länge man orkar. Eh, de där författarna som säger att de skriver på morgonen. Jag tänker så bra på morgonen. Det, det finns en annan klarhet. Det är sådana som haft markservice, som aldrig har skött, skött om barnen hemma. Utan där det är Pappa skriver. Du får inte springa så här då. Favoritord? Eh, Akvileja. Favoritslangord? Jök, Eller nisse. Eh, den där räknenissen, eller den där eh, jöken med rasistidéerna. Favoritcitat? -"Ingenting är så förärligt som att bli hängd i tysthet." Mest frekventa svordomen i det här hemmet? Ja, inte har vi har några spännande svordomar. utan Det är väl det triviala jävlar också. Eller något sånt. Berätta om den senaste boken. Och den, den är slutet på en, en, en lång, lång berättelse om 1900-talet. Då ska det vara 1990-talet och det är inte så svårt att räkna ut vad det handlar om för att det är socialdemokratins undergång i Europa. När man övergår till att bli modern socialdemokrati, det vill säga borgerlig. Eh, ger upp sina jämlikhetsideal. Eh, Antalet mångmiljonärer och miljardärer ökar och fattigdomen ökar samtidigt. Det är den epoken som det gäller att kunna berätta om utan att det blir nationalekonomisk eh, tabell av det hela förstås. Är platsen viktig när du skriver? Ja, alltså, jag skriver ju väldigt eh, intensivt och koncentrerat i fem, sex månader. Och då är platsen viktig för jag måste vara helt isolerad. Där, den där coronaisoleringen eh, har varit min melodi de senaste 25 åren. Att jag eh, sitter ute på landet och, och arbetar 10 timmar om dygnet och gör när, ingenting annat, utom eh, en timme i gymmet, äta och eh, lite sånt där. Va? Blir det långkok eller snabblagat? Nej, min egen, mitt eget näringsintag är mycket enkelt. Jag kan, för att spara disk så äter jag ofta sardiner eller tonfisk direkt ur burken. Vad inspirerar dig? Oh, inspiration är för dig amatörer. Jag är i högsta grad professionell efter 50 år i jobbet. Så att jag eh, sysslar inte med inspiration. Jag går till jobbet. Vilken karaktär speglar du dig mest i? Det är i så fall en romangestalt från ungdomens, ungdomstiden som jag har känt mig mest som. Hans namn är Edmond Dantès. Om du inte vet exakt vem Edmond Dantès är, så ska jag säga att det är det greven av –Jag undrar, Motstånd, kamp och rättvisa, hur har det präglat dig och ditt berättande? Jo, det kommer ju från 60-talet, alltså det förtalade 60-talet. Jag var 24 år 1968 och eh, får då ompröva allt i livet, bland annat skrivandet. För fram till dess skulle jag bli en sån där fin författare som, eh, som ingen läser. Alltså, fina författare har inte läsare. Så att jag har övat mig väldigt mycket på att skriva så att det inte gick att läsa. Med andra ord genialisk litteratur. Men 1968 blev det en omoralisk hållning. Det går inte. Det, ska, det som ska stå i våra flygblad ska inte vara genialiskt. Det ska inte vara o, äh, obegripligt. utan Det ska vara klart som vatten och det ska vara, innehålla någonting viktigt. Och ska läsas av så många som möjligt. Så där uppstår frågan, hur gör man för att skriva för många? För massorna. När känner du dig uppgiven? Varje gång jag ser de politiska opinionssiffrorna i Sverige och att den nyfascismen har en femtedel av sympatierna och att högern har majoritet i sin vilja att skapa ett rasistiskt samhälle när det gäller, då, du vet vilka och sen ett ännu mer orisvis samhälle när det gäller de vanliga borgerliga högerpartierna. Det får mig ibland att känna mig uppgiven. När känner du dig istället hoppfull? Små glimtar av hopp kan uppstå inför vissa ishockeymatcher. <laughs> ja. Favoritsamtalsämne? Litteratur. Alltså litteratur i bred mening. Ähm, inte genilitteraturen då, för den har jag inte, har jag, övergav jag för 50 år sedan. Men, men den politiska litteraturen. Det bästa med att växa upp på 50 och 60-talet? Det var, 50 och 60-talet var en omvandlingstid där Sverige gick från att vara fattigstuga till att bli ett välfärdsland. Och, eh, det betydde att man kunde se förändringar bara på några år. Eh, grannarna fick större bilar. För, först fick de bilar överhuvudtaget. och Sen fick de större bilar, och det gällde alla andra också. att man... Man kunde se en samhällelig förändring på 50 60-talet, som gick väldigt fort. Nämligen. Vilket man inte gör idag. Mm. En annan fråga om samhällsförändring samhällsförändring. Bästa samhällsförändringen de senaste 300 åren? Det är väldigt enkelt. Det är demokratins genombrott. Om vi säger demokrati från 1920, ungefär, när också kvinnor fick rätt att rösta. Där börjar demokratin, och det är den viktigaste reformen. Vilken historisk person skulle du vilja träffa? Träffa? Mm. Jesus Kristus. Jag har några intressanta frågor här. Vilka frågor skulle det vara? Finsk Gud. Vilken historisk person hade du velat vara? Alltså den som haft ro syndigt roligt. <laughs> Alexander den store. jäkla vilka resor! Vilka fester! Vilka parter, uh, vilket, vilket äventyr! Va? Har motståndaren stridselefanter? Helvete! Vilken bok brukar du tipsa om? Jag brukar tipsa om Den bok som jag tycker är den bästa skandinaviska romanen de senaste 20 åren. eller så. Och det är den danske författaren eh, Karsten Jensens Vi de drunknade. Han gör, han gör en bok ungefär vad jag har gjort på tio böcker. Tre saker du inte kan vara utan? En, en, en hustru, en skrivmaskin, en färgband. Vilken författare beundrar du mest? De författare som har betytt mest för mig är Strindberg, Jörn Myrdal och möjligen Tomtebo-barnen. Eftersom man börjar få sitt, sitt intresse säkert som, som mycket ung så är ju eh, barnlitteraturen väldigt viktig. Det som, det som triggar igången. Liksom. Din svaghet? Lättja. Din styrka? En flit. Fobi? Nej, det sysslar jag inte med. Stan eller landet? Alltså, landet är halva mitt liv. Eftersom det, är, det har med arbetet att göra. Och jag arbetar eh, egentligen bara ute på, på landet. Så Det eh, är ena halvan. Men vill man, vill man gå på teater, och träffa vänner och eh, äta och dricka gott så är det stan att föredra. Barrträd eller lövträd? Lövträd. Favoritplats att resa till? Ett blått ändligt hav, 26 grader i, i vattnet eh, hängmatta mellan en palm och sand mellan tårna när man går barfota till julaftonsmiddagen. Ja, det låter härligt. Mm. Vad är du eh, stolt över? Mitt arbete, såklart. Jag är stolt över det. Jag har eh, skrivit 52 böcker. När du var ung, längtade du efter att skriva? Ja, oja, oh ja! Oh ja. Och det var, det, det, när man är ung och vill bli författare så är det så jäkla kul att skriva. Och det, är så, det går så enkelt. Det, som att, det som, man ser skickliga pianister sitta och, och improvisera på, på ett piano. Som det, det ser så självklart ut. Och så var det att skriva en, en, i 25-årsåldern. Det, det bara flöt på. Mm. Aldrig någon skrivkramp? Nej. Inte nu heller? Nej. Rakapparat eller hyvel? Eh, Rakapparat till vardags och eh, hyvel om man ska gå på, på liksom finmiddag. Sådär. Vad vill du bli ihågkommen för? Eh, mina böcker, det är väl väldigt enkelt. Tack för att vi fick komma hit. Det var så lite. Var nu duktiga bokhandlare och sälj väl. Hej då.